Ärenden för debatt och avgörande. Kammaren börjar med att debattera trafikutskottets betänkande TU13, användningsförbud och avskyltning av fordon med obetalda felparkeringsavgifter. Ordet för anförande går först till Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, herr talman. Det vi ska diskutera här nu det är betänkande nummer 13, användningsförbud och avskyltning av fordon med obetalda felparkeringsavgifter. Jag vill börja med att yrka på Sverigedemokraternas reservation nummer 1. Herr talman, i proposition 2019/20:67 föreslås lagförslag med syfte att lösa problem med fordonsrelaterade skulder och problematiken kring fordonsmålvakter. Vi vill understryka att det är positivt att åtgärder vidtas som försvårar för fordonsmålvakter att äga fordon och dra på sig stora skulder. Däremot är inte propositionens föreslagna åtgärder heltäckande för att lösa problemet. Felparkeringsavgifter och fordonsskatt hör till de största enskilda skuldslagen i Kronofogdemyndighetens register. En betydande del av skulderna kan hänföras till fordonsmålvakter. Genom att använda en så kallad målvakt slipper fordonets verkliga ägare betalningsansvar för fordonsrelaterade skatter och avgifter eftersom betalningsansvaret vilar på målvakten. De 100 mest skuldtyngda innehavarna av fordon hade i februari 2018 skulder på 367,6 miljoner kronor. Samma personer var samtidigt registrerade ägare till 25 019 fordon. Vid årsskiftet 2017-18 uppgick det totala skuldbeloppet i fråga om fordonsskulder till 1,9 miljarder kronor. Situationen talar sitt tydliga språk. Det krävs skärpningar för att komma åt bilmålvakter, målvaktsfordon och fordonsrelaterade skulder. Målvakten betalar varken skatter eller avgifter och staten går därmed miste om stora intäkter. Det rör sig i dagsläget om nästan 2 miljarder kronor i fordonsrelaterade skulder till staten. Det behövs en snabb utredning av hur man bäst löser problemet med dessa målvakter. Och Sverigedemokraterna har föreslagit ett flertal åtgärder för att komma åt problemet. Omhändertagande av fordon, större mandat till Kronofogdemyndigheten, kortare respittid, att fordons totala skuld ska vara utgångspunkt, förbud för skuldbelagda personer i fråga om nyägandeskap av fordon, skuldavskrivning för fordon vid exekutiv försäljning, att kontrollavgifter ska räknas som fordonsskulder. Herr talman, när en skuld på ett fordon uppgår till 5 000 kronor bör fordonet omhändertas utan fördröjning tills dessa skulden är reglerad. Regleras inte skulden inom utsatt tid bör fordonet säljas via Kronofogdemyndigheten. Vid en respittid på 6 månader som i propositionsförslaget finns risk för att bilmålvakterna drar på sig en större skulder. Och en mer rimlig tidsperiod är 30 dagar. Fordonets totala skuld ska ligga till grund för omhändertagandet oavsett tidigare ägare. På så sätt kan man förhindra att ett fordon flyttas mellan olika målvakter och därmed försvåra ett ingripande från myndigheterna. Det ska inte göras skillnad på felparkeringsavgift och kontrollavgift. Därmed kan även en kontrollavgift innebära fordonsrelaterad skuld. Privaträttsliga fordringar som hänför sig till fordonsinnehav, däribland kontrollavgifter, ska kunna leda till ett användningsförbud. Detta bör ske i likhet med och i kombination med ett användningsförbud enligt lagen om felparkeringsavgift. En skuldbelagd person ska inte kunna registrera sig som ägare av fordon och det behöver införas ett nyägandeförbud i fråga om fordon för personer som har fordonsskulder som överstiger 5 000 kronor. I grunden är Sverigedemokraterna positiva till propositionen men vi yrkar att den skärps i enlighet med vår reservation nummer 1. Tack för ordet. Tack så mycket. Då går ordet för anförande till Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Oh.
Herr ålderspresident! Kronofogdemyndighetens statistik visar att de fordonsrelaterade skulderna till det allmänna ökar över tid. Trots att en stor del av fordringarna preskriberas varje år. Vid årsskiftet 2017-18 uppgick den totala skuldbeloppet till 1,9 miljarder. Av de cirka 100 000 gäldenärer med fordonsrelaterade skulder till det allmänna hade de 100 mest skuldsatta i februari 2018 tillsammans skulder som uppgick till 367,6 miljoner kronor. Samma 100 gäldenärer var i februari 2018 registrerade ägare till 25 000 fordon. 100 gäldenärer, 25 000 fordon. Av dessa var 3908 fordon registrerade på en enda gäldenär. Han torde ha ett stort garage. Fyra personer var registrerade ägare till över 2000 fordon. 13 personer var registrerade ägare till över 500 fordon. Och 35 personer var registrerade ägare till över 100 fordon. Felparkeringsavgifter och fordonsskatt är sett till antalet gäldenärer bland de största enskilda skulderna i Kronofogdemyndighetens register. Och skuldbeloppet för dessa skulder uppgick till vid årsskiftet 2017-18 till 1,5 miljarder. Skuldbeloppen för felparkeringsavgift och fordonsskatt har enligt regeringen ökat över tid med genomsnitt 100 miljoner kronor per år. Herr ålderspresident! I propositionen föreslår regeringen att det ska bli förbjudet att använda ett fordon med obetalda felparkeringsavgifter och att en polisman eller bilinspektör ska ta hand om fordonets registreringsskylt om användningsförbudet överträds. Kristdemokraterna konstaterar att regeringens lagförslag syftar till att skärpa lagstiftningen mot fordonsmålvakter, vilket är bra. Men bruket av fordonsmålvakter är ett växande samhällsproblem som innebär att staten går miste om stora intäkter och som dessutom försvårar polisens utredningsarbete. Vi delar regeringens vilja att stärka svensk rättsväsens möjlighet att ingripa mot fordonsmålvakter, men vi anser inte att förslaget är tillräckligt kraftfullt för att få önskad effekt. Vi anser att tiden för att meddela ett användarförbud bör bestämmas till 3 månader istället för 6 månader. Fler remissinstanser tillstyrker förslaget att ett fordon inte ska få användas om felparkeringsavgiften som uppgår till mer än 5 000 kronor inte har betalats och de har gått minst 6 månader sedan beloppet senast skulle ha betalats. Men många remissinstanser framhåller att de vill att regeringen vidtar ytterligare åtgärder. Som exempel kan nämnas Motormännen ställer sig tveksamma till om förslaget kommer att påverka antalet fordonsmålvakter i någon större anställning. Medan Malmö stad pekar på att det finns en risk för att fordonet används trots att de har användningsförbud. Uppsala kommun föreslår att tiden för att meddela ett användarförbud bestäms till 3 månader istället för 6 månader. Vilket är ett förslag som vi ställer oss bakom. Vi anser att polisen och bilinspektör ska ha rätt att omhänderta ett fordon när ett användningsförbud överträds och fordonet används utan registreringsskylt. Regeringens förslag innebär att fordonets registreringsskylt ska kunna omhändertas av polisman eller bilinspektör om fordonet används i strid med ett användarförbud. Vi noterar att flera remissinstanser pekar på risken att fordonet används även utan registreringsskylt. Vi vill lyfta fram att Trafikförsäkringsföreningen anser att polisen ska få möjlighet att förverka bilen vars skuld inte är betalda. Regeringen kommenterar detta förslag med att det skulle vara en alltför ingripande reaktion på det förslag som det innebär att inte betala sina felparkeringsavgifter. Samtidigt anser regeringen att syftet med användningsförbudet är att fordonet inte ska användas allt. Vi anser att lagstiftningen ska utformas på sådant sätt att man förhindrar olovlig användning av fordonet. Vi anser också att det största problemet inte handlar om felparkeringsavgift utan om hur politiken ska stänga igen kryphål som grovt kriminella allt för länge har kunnat utnyttjas. Jag vill bara påminna om Al Capone, 30-40-tal. Man kom inte åt honom genom vanlig brottsbekämpning. Man tog han till sist på skattesidan.
Herr ålderspresident, Kristdemokraterna står bakom sitt reservation nummer 2. Tack för ordet. Tack så mycket. Då går ordet för anförandet till Dennis Begic, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Herr talman. Ålderspresident. Herr ålderspresident. Idag behandlar vi betänkande användningsförbud och avskiljning av fordon med obetalda skulder. Det är viktigt steg att råda bot på de problem vi har haft kring parkeringsskulder, fordonsmålvakter och målvaktsfordon. I propositionen redovisas olika insatser som hittills har gjort för att komma till rätta med de problemen. Myndigheter har samverkat för att hitta lösningar och ny lagstiftning har införts. Den 1 juli 2014 infördes lagen om rätt att ta fordon i anspråk för fordringar för vissa skatter och avgifter. Det gjordes även vissa ändringar i lagen om flyttning av fordon. Genom den lagen gavs det en möjlighet att ta fordon med obetalda skulder i anspråk. Ändringarna i flyttningslagen och flyttningsförordningen innebär att det är möjligt att flytta felparkerade fordon med obetalda och förfallna felparkeringsavgifter. Att sådana fordon inte behöver återlämnas till ägaren förrän skulderna blivit betald. År 2015 infördes regeln om användningsförbud och avskyltning när det gäller obetald trängselskatt och infrastrukturavgift. Vi ser nu att ökningstakten för de fordonsrelaterade skulderna har avstannat något. Ett stort antal fordon med obetalda felparkeringsavgifter har flyttats och tagits ur trafik med stöd av de nya bestämmelserna. Relativt få fordon däremot tagits i anspråk med stöd av lagen. Vi kan konstatera att den lagstiftning som infördes 2014 har gett positiva effekter. Men de berörda aktörerna uppges vara överens om att ytterligare åtgärder behöver vidtas för att komma till rätta med problemet. I propositionen lämnas därför förslag som innebär att sanktionerna användningsförbud och avskyltning får tillämpas på fordon med obetalda felparkeringsavgifter. Jag tror inte att vi kan vila och tro att vi har löst alla problem med bland annat fordonsmålvakter. Det är otroligt viktigt att vi fortsätter jobba med frågan för att täppa till de luckor som kommer att finnas. Det här är dock ett steg i rätt riktning. Vi i utskottet är överens om att den här propositionen är bra. Det som skiljer oss åt är hur lång tid man ska ha på sig för att betala sin skuld och när ska fordonet tas i anspråk. Vissa vill ha hårdare regler, andra vill gå lite mjukare fram. Redan i september förra året gav regeringen därefter i uppdrag till en utredare att ha hänsyn till att ha översyn av lagstiftningen om bland annat flyttning av fordon. Den utredningen ska vara klar den 1 september 2020. Herr ålderspresident, jag vill avslutningsvis yrka bifall på betänkandet och avslag på reservationerna. Tack för ordet. Tack så mycket. På betänkandet har det yrkats bifall till utskottet och bifall till reservation 1 och 2. Inga fler talare är anmälda i debatten om TU13. Användningsförbud och avskyltning av fordon med obetalda parkeringsavgifter avslutats. Svaret är ja. Kan man gå då över till att debattera?